lite. Kolla pappa. Åh, oh, vad liten den där är. Det rittlade pappa. Det var därför. Det är många som är den minsta. Men en som är allra minst. Åh, oh, är inte den. Det är... inte dig heller. Jag kan visa dig kungen. Pappa, jag kan visa dig kungen. Mm. Som är här. Här har vi kungen. Oj. Här har vi kungen. Kungen är en gammal en. Så kan jag visa mamman. Här är drottningen. Den är stor och elegant. Oj, där hoppar jag in. Det här är drottningen. Här är hon. Kolla pappa. Vad vacker hon är. Lite mörk också. Kolla, här är hon.